tre. Her kommer Piff och Puff. Är på språng. Här kommer Piff och Puff. Det var nu, det var nu. Det går för fort annars. Jo, gör det. Okej, okej. Ett, två, tre. Här kommer Piff och Puff. Är på språng nu. Här kommer Piff. Det blir det här. Nej, men det är ju så. Är på språng nu. Okej. Ett, två, tre. Här kommer Piff och Puff. Är på språng nu, här kommer Piff och Puff varje gång nu. Här kommer världens bästa springpatrull som löser uppdragen för i skull. Här kommer Piff och Puff. Är på språng nu, här kommer Piff och Puff varje gång nu. Här kommer världens bästa springpatrull som löser uppdragen för i skull. Här kommer Piff och Puff. Så jävla bra, jävla. Jag måste lägga till.